Nazo pambola bomoko ya mboka mingi namoni penza etalisi penda eza bomoko ya mboka ezwi mboka efandisi mboka ekonzi mboka epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka yaona biso bomoko ya mboka oyo nasenga na bandeko balanda bomoko ya mboka nkolo pambola bango. One love. I'm going to tell you something because you don't know nothing. Bomoko ya Mboka is the only best site in the whole world for the Congolese community. If you don't like it, go home. Go home. Sierra me llamo yo, soy de Cuba, aquí se encuentra músico Horacio Rodríguez Navarrete, de Cuba también, aquí el compañero, ¿cómo es su nombre? Carlos Pereira. Carlos Pereira, de Chile. Percusionista, músico, rumbero, sobre todo. Bueno, aquí nos encontramos en los estudios de Copacabana Orquestra y a la vez estamos exhortando a todos esos jóvenes otro tipo de edades que estén interesados en nuestra cultura afrocubana, como la rumba, el afro, el son, cha-cha-cha, mambo. Y los exhortamos a que vengan todos esos buenos músicos que sabemos que están fuera. Bienvenidos todos aquí y una vez más le dejamos con un pedacito de esto que es rica. A los rumba che. Sí, señor, camina. Ndunda na osala eza biloko ya Congo. Ndunda na osala eza mpona toliango na loso oyo na sina
elambi ezali yango. Nazosukola ndunda na ngai malgré eza deja ya kosukola mais nazosukola ngo eza ndunda ezala feuille eza feuille naozwa yango nasali yango na katikati yango nde bomoni ekomi boye nasukoli yango na katikati nde bomoni ekomi boye après nde naosala yango mpo na tolia na loso oyo nalakisi wana. Naocha kibe o eza kibe naocha ngo kibe magie naocha ngo na kati ya matungulu na nga oyo natia na mafuta naocha ngo selon quantité ya ndunda na ngai nasali natie kibe misato mpona ndenge ndunda na ngai eza natie feuille oyo nazosala ngo boye natie tomate te eloko te mais okoki mpe otya tomate okoki mpe otya mwamba mpona ya kosala yango mpona kolamba yango donc eza na ndenge ebele ya kolambela yango okoki mpe otya mosaka natie ndunda na nga na kati naozwa ndunda na nga natie na kati après naotika ngo efanda mwa moke na moto
Po ndunda na ngai azosala oyo eza na glace, il faut kotika yango etoka. Après na sima bokomona résultat nango. Donc ndunda nde natie bokoki osala yango mpe nde nalobaki na tomate, okokozwa tomate otie na kati, nde natie matungulu, natie feuille, natie kibe, okokozwa mpe matungulu, okokozwa mpe tomate otie na kati, okokozwa mpe mwa ndamu moke ya mwamba otie na kati, okoki mpe kosala yango na mosaka, nde eza na ndenge ebele osala. Ndenge eza nga natie lomo te na kati, mais okoki otia yango mpe mbisi ya normal ya frais, okoki otia yango mpe mbisi ya okauka, ndenge kaka yo olingi olambela. Okoki otika yango au moins 20 minutes na moto etoka. Après 20 minutes okoki olongola yango na moto neti sikoyo na otika ndunda na nga na bakisa ndambo mai mike natika yango etoka. Ya biloko na nga légume na nga nasalaki esili eza bitekuteku, biloko na biso ya Congo oyo tokende kopresente yango na ungdums na solna. Ezali ungdums café place oyo bazoyamba ba ungdum oyo bauti na pays Afrique baye anasfer ye bango moko sans baparent. Biloko na ngai yango esili oyo tokende présente loso na bitekuteku tokende présente kuna na solna. Bonjour fidèles internautes, il y a www.bomokoyamboka.com, toujours dans les bons de Naïb Sakabino avec votre humble serviteur Isaac Swed, le président de tous les journalistes à Scandinavie ainsi que pays nordique. Les lots sont toujours dans les bons de Naïb Sakabino, Nation Nabiso est inondé en musique, au Pakeba na musique orchestre, Bamebiso Likolo, Badoki si pena public, to ebité, yango toye, tous impression à bango par rapport, il y a musique, la biso, c'est de la rumba. Donc, on a un solo là. Hey, hey. Hey, soy Juan Carlos Sierra, yo como from Cuba, soy música, soy rumbero. Oniva Opacabana Orkest, och vi bjuder alla ungdomar, alla musiker som är utanför. Så välkommen hit. Så vi kan lära, vi kan dansa, allt som möjligt. Så jättevälkommen. Här i Estocolmo det finns det här bandet som heter Eurorumba Che som man kan presentera själv. Horacio Rodríguez heter jag, musiker, percussionist från banden. Ni alla musiker, ni är jättevälkomna till våras ungdomshus där borta i Solna. Ni är jättevälkomna, vi kommer att spela där varenda helg tror jag. Så ni är jättevälkomna. Carlos Pereira heter jag är elev till Horacio, Solderme y Rumba. Toujours dans les bons, Neneb Sakabino avec Isaac Swed, le président. Tout le monde peut présence. Toko benge maman Mokambi. Façon zo kumbela biso. To ebite maman présence to za ani. Présence tangeza andeka toloba bomoko ya mboka na biso ya Afrique oyo. Donc ndeza wana lisanga toujours tozaka ateke yo ezaka ba congolais te. Tala to ana bandeko na biso musu bazali donc to kendeka likolo kaka donc eza système abomoko donc na yo kozwa bango pona to kende na bango na ungdomsus na solna na to présenter biloko oyo na lambaki toko kabola mwa biloko wana to kolia kuna na musique ya kitoko oyo bazo toko be mama malewa to neni. En quelque sorte, maman malewa ya bomoko ya mboka. Ya bomoko ya mboko, c'est comme biso likolo. Bomoko ya mboko, toujours dans les bons talakara.
tokotisi talaka na pense ke kotia. Donc façon zolo c'est comme si tu comprends que maman malewa par rapport na bato bazolanda yo po ba oza toujours branché na bo moko ya mboko yo comme on kozala. Ah comme la maman Pauline. Maman Pauline. Donc toi c'est toujours ba malewa ya nango. Vous êtes toujours ba malewa donc j'étais non malewa talaka to bima niveau international kande toloba bomo kambo keza international yango donc ba o ba chetembe ba o mona kaka ba odoka talaka lisanga o bomoko o donc nulle part ailleurs kana bomoko ya mboka. Donc voilà, on est à maman Pauline, to benge pe maman malewa po kala mingi te bo banoso ba maman émission na www.bomokoyamboka.com. Lelo toyambi orchestre au Pakebana orchestre musique na kati ya Suède et puis tozali ko sala toujours appel yo muto beta ndenge bandeko bazo beta to sala bino appel boya ebele ko répondre à invitation na bango po ezali de la rumba allez donc toujours dans les bons na miko ezali ko ya bino Isaac Suède le président de tous les journalistes scandinaviens ainsi que pays nordiques. Alors pour finir, je salue celui qu'on appelle Joao Ndombele, Bibliothèque internationale, toujours dans les bons. Et puis on appelle Soussou, Charlotte Tchakoupe, la reine de Scandinavie, toujours dans les bons avec staff Moumba Isaac Suède, Todo Kissa, toujours dans les bons, na Bomoko Mboka, jamais na Boya, Bonico et à suivre. Hej hej! Välkomna till Solna ungdomscafé. Här är vår chill out lounge. Här brukar vi kolla på film. Eller så brukar vi spela kort eller backgammon eller bara umgås. Så har vi lite datorer här borta. Kan kolla på internet och ja, göra det de ska. Yes. Då har vi vårt café. Här brukar vi servera lite kakor och kaffe. Och så brukar vi alltid kunna vara till lags. Här kan man också även sen hyra lite videos. Eller man kan låna videos. Kan man kolla på film här inom rummen. Vi kan gå dit sen om du vill. Så här inne. Här kan man kolla film. Skräckfilm, komedi, vad som helst. Som du kan hyra åt oss. Det är bara att komma in. Hej hej. Är det okej att filma lite? Ja. Det här hänger vi. Och sen som vi går längre bort in hit. Lite fin konst har vi. Tada! Yes. Och sen här kan vi spela biljard. Oj, akta bakom dig. Just nu är inte några ungdomar här inne, men här kan man spela biljard helt enkelt. Och umgås och latcha och snacka lite skit. Som man gör. Jag tror några ungdomar som är här inne nu. Faktiskt. Tror jag. Hej, får vi komma in bara? Kamera har vi här. Går det bra? Schysst. Välkomna. Jag kan göra musik. Kan jag ringa musik? Tjena grabbar. Vad gör ni för någonting? Musik. Ja. Kan du säga vad gör för musik då? Vi har hiphopmusik. Ja. Lite trap, olika saker. Nice. Det var på The Light. Hur länge har ni hållit på med det då? Jag har typ hållit på i 2 år nu, typ. Inte helt säker. Började ta det på allvar typ för 1 år sedan. Okej. Men du har varit här mycket? På ungdomscaféet eller? Ja, det skiftar. Jag kommer hit då och då. Idag så kände jag för att komma hit med honom så vi arbetar med lite låtar. Göra en collab
Det här låter bra. Man kan höra lite. Ja, precis. Ja, absolut, men vi har, alltså ni kan få höra beats. Vi har just nu, vi skulle precis skriva. Så Okej. det kommer låta högt om du tar bort det. Nice. Jättefint. Vad heter ni då? Vad heter ni grabbar? Artistnamn är Ellen Famous. Både och Famous? Ja. Och mitt normala namn är Lamin. Jag var liksom Ellen Famous på grund av initialerna. Och sen ville jag vara famous när jag var liten, så jag bara la ihop det. Så jag har haft det sedan jag var typ 8 år. Så jag har sparat till namnet och jag tror jag kommer fortsätta med det också. Vet ni vad de här gör då? Nej. De har också musik. Så ni kanske kan snacka ihop oss lite. Vi är från Kuba. Ja, från Kuba? Ja. Okej, nice. Så vi spelar afro-kubanska musik, så rumba och så salsa. Och så. Men man kan blanda. Så. Ja, men jag tänker Ja, hiphop och... hiphop och salsa, jag tror det kommer nice alltså. Passar jättebra. Så det är bra, trevligt att träffa. Du kan inte störa. Här inne, jag har inte nyckel, men nu finns det, vi gör lite film också, redigerar film. Ska vi här också. Yes. Så har vi en dansstudio, om vi går dit. Akta sladden här bara. Ja. Nej, vi är inte där igen. Martina, du får le och glad. Presentera Martina också. Ja, Martina är här också, jag är här också. Vi kommer in, vi har inte kamera här, det går in. Det går bra. Filmteam, bara säga hej. Så här är dansstudion. Vill du säga hej, bara vilka ni är? Var ni dansar? Ja, kom. Vi är här för er. Så vilka är ni tjejer? Alltså jag heter Lydia. Alltså vi är LMS dansgrupp. Okej. Ja, vi är från Ethiopien. Nice. Ja. Vad är det för dans då? Ja. Vad är det för dans? Dansstil? Alltså street Afrika. Och tagringa också. Jättefin tjejer. Nice. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Grymt. De här är från, vad sa ni? Ja, från Kuba. På Kuba, ja. De är musiker allihopa. Och danslärare också. Okej. Grymt. Tack så mycket. Ska inte störa nu, men tack. Ja. Så här är café som sagt. Sen så har vi Karinisa röst, eller ja. Här jobbar vi lite längre in. Så ska ni jobba i mat eller sånt också. Så kom in. Välkomna. Lite backstage. Här gör vi mackorna och alla kakor och disken och ja. Inte jättewow, men det är någonting. Yes. Grymt. Så här hänger vi. Så är varmt välkomna, kom hit. Så, tack så mycket. Hej. Jag har en fråga till dig, Anna-Karin. Vad är det för krav som ställs för att få komma hit och vara på det här stället? Kravet först och främst är att man ska komma hit med respekt och kärlek. Men annars är det 15-25. Måste vara ungdom och vara här. Det är det som är kravet. Och förhållningsregler och sånt, är det automatiskt att folk tar ansvar, visst är det så? Ja, precis. Det är ungdomar tar mycket ansvar helst. Vi är här som ett stöd eller hjälp, men det är ungdomarnas ansvar. Ja. Tack så mycket för svaren. Super.
Ska vi säga någonting eller? Efter. Tack så mycket. När ni smakar och dis merci, Malène, de tant de Sì. Lo dis, tu t'as décidé d'un Vad snälla ni är som kommer med mat. Helt underbart. Så man ska göra alltså. Vad är det för mat då? Det är den där spenat, afrikansk spenat. Okej. Och ris. Det är ingen speciellt. Nej men mat är ju bäst som finns. Alltså verkligen. Ja. Mat och musik. Jag är glad. Alla är Donc voilà, fidèles internautes de www.bomokoyamboka.com, toujours dans les bons. Avec votre humble serviteur Isaac Swed, le président de tous les journalistes à Scandinavie, ainsi pas pays nordique. Voilà, tout sur qui est bon place tozali, tozana katia Swed précisément à Stockholm. Bomoni ba image n'engezali ko surkile na kati ya Swed na sol na précisément bisika tozali to l'activino na bilili studio oyo ya enregistrement musique to l'activino ba billard ba bisika ya salle de danse elingi koloba ete biso bomoko mboka tozali wana pona kolukela bino ba information ndenge ni communauté ko avancer kasi esika tozali makambo ezali koleka boye soki ozali na mwana à partir de 15 ans 25 ans bisika oyo ezali gratuitement. Donc, ndenge baloba na lingala ezali ya ofele. Donc, mwana koki koya ubosakani na ye abini. Ceux qui pe mwana zali na bwanya o akomaka ba loyembo. Akokota pe na studio ndenge bakomi awa studio musique. Kote bakomi dans studio. Donc, akoye kokende ko na salle de danse. Alexis Journée na Kimia. Alexis Journée na Boboto nyonso pe bazongi ndako. Po bomoko mboka toza toujours dans les bons. Tozo lukela bino ba information. Bisika yango ebome mabana de 15 ans à 25 ans. Donc, communauté na biso etoye kolukela bino esika pour na contact pour contacter bomoko mboka toujours dans les bons vous contacter Isaac Swed déjà na facilité nyo surtout to kobesa bino ba adresse o esengeli enfin que bomi mabana na biso ba lekisa ba journée na bango eno ke mwana ke ya bunge esika tel mais oyebi ke mwana soki abimi aza na adresse ngolo pakala o ko se retrouver na bana nyo so pe bazo bina bazo seka loyembo eza pété na facilité nyonso koti studio mwana yembi na parler ba sepeli bazobi na pe ya madonna nenga ba sedo toujours dans les bons ndenge tolobaka avec Isaac Swed na digital moment na bilili boza toujours scotché branché donc Scandinavie mobimba toza banzambe na bino ata boboyi ata bondimi biso toujours dans les bons ndenge tolobaka. Alors pour finir na pesi maman Pauline maman Malewa to mobenge maman Malewa pozo liesa biso lelo na ndenge ko sakana te yo pe maman oza na parler landaka maman Pauline yekola na facilité nyonso na micro na biso ya bomoko mboka. Et puis je salue aussi bande ko na biso nyonso ya Londres mwana popia mukolo pese la toujours idéologie na Belgique kuna moto na molimo soki molimo lobité. Donc voilà, et puis na saluer Orgazi Manhattan, Charlotte Chukupa, la reine de Scandinavie, mère Bamboteno Yangwana, na miko ezalaki oyabino Isaac Swed, le président de tous les jeunes scandinaviens qui ba pays nordique. Voilà ma solo yangoyo boto ça toujours na facilité na bomoko mboka pour idéologie yangoyo. Boniko et à suivre.
pambola bomoko ya mboka mingi namoni penza etalisi pena eza bomoko ya mboka ezwi mboka efandisi mboka ekonzi mboka epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka yango na biso bomoko ya mboka oyo nasenga na bandeko balanda bomoko ya mboka nkolo apambola bango. One love. I'm gonna tell you something because you don't know nothing. Bomoko ya Mboka is the only best site in the whole world for the Congolese community. If you don't like it, go home. Go home.